Så, vad härligt. Då är det torsdag igen helt enkelt. Och vi kör live med mig, Erik, här vid direkt från Göteborg helt enkelt. Då. Och så vi sänder direkt här från Göteborg igen. Och jag kör live på två olika kanaler samtidigt. Så om ni ser min blick bara upp och ner så här. Så är det för att jag kör också en live på Instagram samtidigt som jag kör live på Facebook. Så det är mycket som händer, men riktigt kul att testa lite nytt så här tycker jag. Och dagens titel är helt enkelt hur du lever hälsosamt även under semestern och resan. Just för att jag vet att det händer ganska mycket just nu. Vi är ganska många som ska ut på semestern, vi ska ut och resa och vi ska röra på oss och vi ska se ganska mycket. Så idag vill jag lyfta lite hur man kan tänka för att faktiskt semestern ska bli ännu bättre. Eller som har frågan här då. Skulle du också vilja veta hur du kan leva hälsosamt även under semestern och resan? Så det är dagens tema förstås. Och som alltid så ser man någonting man gillar här, tycker det är intressant och så vidare. Kommentera gärna, skriv en kommentar eller dela kanske det här inlägget. Love hearts och likes förstås uppskattas också väldigt mycket. Och jag tänkte också lite som en del i det här temat att jag själv ska åka iväg. Jag ska åka till Oslo faktiskt imorgon. En jättekort resa över helgen så här. Men också från tidigare resor så vet jag hur svårt det kan vara att lämna de rutinerna man har med kanske träning och fasta och vad det nu kan vara. Och sedan ge sig ut någonstans och utsättas för helt nya miljöer. Och det jag brukar uppleva under sådana stora skiften, det är en ganska stor trötthet inledningsvis innan jag kommer i form för det nya. Och dessutom kan det vara ganska svårt att, eller kanske ganska lätt ska jag säga, det kan vara ganska lätt att börja tappa olika rutiner och olika saker som man är ganska van vid just för att man skiftar så mycket. Och det gäller även under semester. För jag tänker under semester så vill vi ändå vara så energiska som möjligt. Och se oss omkring och verkligen uppleva det vi har framför oss då. Så jag har hittat just de här tipsen jag tänkte nämna här idag. Och jag tänkte ta en 4 stycken. Eller om det är 5 till och med. 4-5 tips så här. Och naturligtvis som alltid så är de här tipsen högst liksom hälsoorienterade. Och de hänger också ihop med primal. Så jag har gjort om dem lite för att det ska passa dig bättre. Så det första tipset här då. För att faktiskt fokusera lite på hälsan. Och inte bli helt utslagen eller för trött. Och verkligen kunna njuta av resan. Det är att se till att sova ordentligt. Så det är nummer 1 där helt enkelt. Att verkligen se till att sova ordentligt. Det kan vara nya hotellrum, man kanske sover i tält ute eller man sover i en hängmatta eller vad vet jag, det är någonting annat. Man sover i en bungalow, men det kan vara ganska störigt just med nattsömnen. Men se till att få nattsömnen, för precis som inom primal i övrigt så är sömnen liksom själva grundplattformen för allting annat. Så se till att du får till sömnen väldigt bra helt enkelt. Tips nummer 2 här då, man kan säga så. Tips nummer 2 här. Det är ju att faktiskt sänka farten. Jag vet att när jag är ute och reser och ska besöka en ny stad eller se mig om i omgivningarna så kan jag väldigt lätt vilja se för mycket för snabbt och det blir väldigt så här komprimerat hela schemat då. Så min rekommendation är att se till om du besöker en ny stad eller ut och reser någonstans, ta lite extra tid i det området, sänk farten. Och utforska staden kanske, eller om du nu är kanske uppe i bergen, liksom område för område, gör inte för mycket på en gång. Utan var mer närvarande, var mer samlad, sänk farten. Så det är nummer 2 för att verkligen få ut mer av resan. Och sen nummer 3 då, tips nummer 3 här, det är att också inom primals så pratar jag om den här frekventa träningen och vi nämner det intensivt också om just den här frekventa träningen som är en bra grundplattform att stå på. För att verkligen få till ja, styrkan och konditionen och liknande. Och så är det ju här med. Och en sån sak i frekvent träning kan ju faktiskt vara att se till att gå överallt. Så är man ute och reser och man besöker nya områden, skippa eventuellt att ta buss och taxi och sånt här. Utan gå överallt. Använd kroppen som den är gjord för.
Skippa tunnelbanan, ta en lång promenad istället. Och naturligtvis är man i ett område där det är mer lantlig miljö och man kanske är i bergen redan, se till att verkligen använda dig av bergen och utforska vad som faktiskt finns där. Så det är tips nummer 3. Och tips nummer 4 här då, tips nummer 4 är helt enkelt att fortsätta med den träningsrutinen du redan är van vid. Så fortsätt med den träningsrutinen du är van vid. Och med det tänker jag, om du är van vid att kanske ha 2 gånger i veckan, du går på gymmet och du kör Tabata eller någon tuff intervallpass, se om du kan fortsätta med det även under semestern. För jag tänker det är bättre att fortsätta med det. Fortsätt med de vanliga rutinerna. Du gör det för att du mår bra. Du gör det för att du vill må bra även framöver. Vilket är väldigt viktigt naturligtvis. Så fortsätt med det även under semestern. Du kan sänka intensiteten på det naturligtvis. Men ändå bra att vidare, liksom fortsätta med det. Om du skippar de vanliga gympassen du är van vid, kanske under semestern, så känns det okej. Men när du kommer tillbaka kommer det bli ganska tufft också. Så fortsätt med den här kontinuiteten hela resan igenom är mitt tips då. Och tips nummer 5, nu kommer tips nummer 5 som handlar om att hänga ihop med det här förra faktiskt, med att hålla dina rutiner. Om du kör fasta, fortsätt med fastan. Du behöver liksom inte ändra någonting för att du är på semester. Är du van vid fasta, du kanske kör 16-8, du skippar frukosten, fortsätt att skippa frukosten. Är det så naturligtvis att du är ute och reser och du vill göra något undantag, men gör något undantag då. Bor du på ett schysst hotell, ser du som njutningsmat på morgonen, känner inget dåligt samvete för det, utan passa på. Men vill du hålla linjen överlag, gör ungefär som du gjorde hemma också och håll fastan. Kör du en annan typ av fasta så fortsätt med det lika gärna, fast du är i en annan miljö. Så det tänker jag helt enkelt. Så fortsätt med de här sakerna. Och det är 5 ganska enkla tips, men jag tror det kan vara bra tips för att egentligen få ut så mycket som möjligt av din semester. Så vi har nummer 1, det är sömnen. Se till att prioritera sömnen så att den funkar bra. Det är nummer 2, sänk farten. Se till att utforska det området du faktiskt befinner dig i. Och nummer 3, se till att gå överallt egentligen. Använda fötterna och kroppen så mycket som möjligt, för då får du faktiskt till träningen väldigt bra. Och nummer 4, fortsätt med din träningsrutin som du gjorde innan. Träna 2 gånger i veckan, fortsätt att träna 2 gånger i veckan även under semestern. Och nummer 5 då, det är ju helt enkelt att hålla dina rutiner. Kör du en fasta innan så fortsätt med den fastan. Äter du på ett visst sätt som tidigare, fortsätt att äta på det sättet även under semestern. Så gillar man det här och så kommentera gärna och skriv lite. Och om du har hittat värde i det hittills naturligtvis. Och dela gärna då förstås. Jag har faktiskt ytterligare 3 tips. 3 kanontips. Så tvekat utan känn helt fritt att höra av det till mig. Så delar jag med dig gärna med mig av de här 3 tipsen. Helt utan vidare förstås. Och 3 tips till, så det bara hör av sig. Så inga problem. Och det är egentligen det jag tänkte berätta här idag. Det är torsdag, det är kanonväder här ute i Göteborg. Så jag ska ut, jag ska cykla hem. Och sen ska jag förbereda mig själv för den här resan jag ska på då. Så tack för mig, Erik Olsson här direkt från Göteborg. Ha en riktigt bra kväll. Så.